avdelningens läge på himmel och gör förbi. Magnus Mattsson har tappat och där blir en ordentlig rullning. Påturligt för Mats Ringer i ledningen. Givetvis lite korv och varför inte en härlig macka upp i klubbhuset eller kiosken. Vad vet jag? Ni får lite musik under tiden de här grabbarna är ute och gasar. Ja, här fick ni se. Det är lite lärdom nu där. För hårt in i startsvängen. Yeah.